Vi har ju alltså bildat ett eget bredbandsbolag i, som ägs av de tre kommunerna Sundsvall, Ånge och Härnösand. Och det gör att vi då äger bredbandsinfrastrukturen i vår kommun själva. Och det gör att vi kan hålla ner kostnaderna för att ansluta sig framför allt. Men det gör också att operatörerna som erbjuder tjänster i nätet måste pressa sina priser. Eftersom de inte äger nätet utan vi äger nätet, så konkurrerar man med varandra med priset. Och det här gynnar våra medborgare.